Och när jag kan igen se, välkommen till 10 minuter. Med Guds kärlek till oss och Herrens ord och den helige andens närvaro. Tack Jesus, för du hela tiden vill välsigna oss, från dag till dag. Och tack för detta är ett program som går nästa dag, och nästa dag, och nästa dag. Och Jesus, jag ber dig för de som har satt på TV nu att de ska få uppleva att du möter dig. Och hjälper dig. Och ger dig en fin stund med dig. Använd min tunga Jesus. Amen. Hos Gud finns det ingen avstånd så som vi kan tänka. Jag vill fortälla lite om hur Gud kan hjälpa när vi ber. Vi har varit inne på tidigare att vara brukt av Gud. Detta är en av de stora och de största tingene vi kan göra i Guds rike. Det är att vara en förbeder och en som invir sig för att vara en som vill be och be igenom efter Guds vilje. Gud i sin kärlighet har gett mig en underbar kone. Vi upplever i hemmet att vi ber för varandra. Hon ber för mig när jag är här och jag ber för henne när hon är ute i det arbete Gud har kallat henne till. Och vi har fått många underbara erfarenheter. Jag vill bara fortälla ett exempel här nu. För någon år sedan här nu så vet vi att det var kriger och mycket vondt nere i Europa, i Bosnia och nedover här under denna förfärliga tiden då disse menneskene ble drept så mange av. Under den tiden så var det mye nød også, mange som led av brist på mat og fortvilelse. Min kjære Eva-Britt, hun fikk det plutselig som et tiltal i sitt hjerte. Og hun så det også, at det var noen som drev og delte ut mat. Og hun så at det var et rop om at maten skulle strekke til. Det hun så det var som en gammeldags jerngryte på en måte, nesten som denne maten ble lavd i, ja i alle fall mye eldre enn det vi er vant til å se her i dag. Og hun fikk bare på minnelse av Gud om å be at maten skulle strekke til. Hun ba, og hun ba. Og til slutt så slapp dette. Hun fortalte meg i episoden da jeg kom hjem om at denne opplevelsen som hun hadde hatt, og vi bare gledde oss over at det her var sikkert noe Gud ville helt spesielt. Og vi slapp dette, og vi tenkte ikke noe mer på det. Cirka et halvår etterpå, så skulle vi ha en avslutning i en bønnegruppe som vi hadde vært med å støtte en del tid, som var et godt stykke fra der vi bodde. Dette var innenfor sommeren, og vi skulle reise i vei på en annen møteserie, jeg og min fru. Og da vi var samlet der, så var det noen som sa, har dere sett hva som har stått i troens verd, var det kanskje det sto i? Eller om det var verden i dag, jeg husker ikke. Det var en av disse kristne svenske bladene i alle fall. Om dette undre som hadde hendt i Albania, om mennesker som hadde blitt mettet av en eneste gryte med mat, enda det var alt for lite til å kunne hjelpe dem. Det hadde ikke strekt til i det hele tatt, men Gud hadde gjort et overnaturlig under. Så fortalte de hvordan det så ut der, og hvordan de hadde hatt det. Men på en mirakuløs sätt talte Gud till han som stod och ös ut mat att han bara skulle fortsätta och fortsätta för Herren kom till han och hjälpte han. Vi vet väl inte exakt om det var detta som Eva-Britt
hade fått bland annat besked av Gud om att be om det, hade kanske andra gjort också fått besked om. Men det var precis samma dato, för Eva-Britt hade märkt sig den dagen hon fick uppleva det, och det stod också vem dag detta hade varit och när det hade hänt. Så kan Gud bruka oss. Han vill bruka oss i bön. Jag har fått be för människor som jag aldrig har sett. De har varit i Australien. De har aldrig varit där. Men Gud har helbredt dem. Det har jag fått tillbakemelding för. Jag fick be för en ung dame i Luxemburg en gång. Jag visste vem hennes bestemor var, så hon hade snackat med mig. Och jag fick bara be ut helbredelse för det barnebarnet hennes där nere. Det hon var faktiskt allt vuxen hon också, för denna damen var nästan 90 år som berättade detta för mig. Men Gud grep in där och då, där vi bad och helbredet vedkommande ifrån denna plagen och sjukdomen som vedkommande hade. Jag säger detta som en uppmuntring till dig, för att du ska förstå att det att be och sätta av tid i bön. Kanske du är i en situation där du är äldre och inte har sån rörighet och kraft till att kunna göra så väldigt andra ting. Inte har du så mycket midler heller kanske. Så du kan hjälpa till att kunna ge sån i sån utsträckning som du hade önskat. Tänk över detta. Kallar det hjärtat ditt och talar den helige ånd till dig, så sätt av tid i bön och be den helige ånd visa dig uppgifter och uppgifter du kan vara med om. Gud, som sagt, han tvingar ingen, men han önskar att vi som hans barn ställer oss till disposition för han, så han kan få använda oss. Det står någon fantastiska ord i Gamla testamentet, i Samuels bok. Där står det om lydighet och villighet. På den tiden var det ju slik att de offret dyr och de bar fram gaver för Gud som en gave i tacknämlighet eller till försoning, som det den gången var, icke vid Jesu blod, men på den måten. Vi lever i den nya pakt och i den nya samfundet med Gud, som vi kan gå till Jesus som har offret sitt eget liv för att vi ska få det vi ska. Men dessa orden står fast som Samuel talte ut och som var fört i pen vid den helige ånd under Guds inspiration, som denna man hade i den allra högsta grad. Det står att villighet är mer värt för Gud än offer. Och lydighet, villighet och lydighet. Kallar Herren dig, så vär lydig. Gör icke det motsatte. Du vet vad det motsatta är. Det är trass och ulydighet. Dessvärre så står det omtalt vad det är också. Det var att jämföra med avgudsdyrkelse. Alltså något som var en bespottelse mot Gud. Låt oss inte vara trassiga, men låt oss vara lydiga. Jag önskar också idag att välsigna dig. Och jag vill be för dig att du ska känna dig ledet av Gud till att göra det som är i enlighet med hans hjärta. Jesus, må Herrens nåd och godhet komma till seerne också idag. Låt dig uppleva din brännande kärlighet, din långmodighet och din godhet. Välsigna dig Jesus. Låt dig få känna dig ledd av dig, du som inte tvingar någon, men vill välsigna dig genom att de vill stilla sitt liv till din tjänste. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Amen.